Så, ni är alla varmt välkomna hit till Sankt Florens i kyrka. Ikväll så har vi glädjen att ha Anders Reinholdsson här och han ska tala om predikan. För 16 år sedan så var det du som hälsade mig välkommen som nyprästvigd till ditt kontrakt. Och det var ju roligt att få kvitta igen och hälsa dig välkommen till Sankt Florens församling. Jag heter Johan Herbertsson och är med i församlingen här och en av två prästerliga ledamöter i Sankt Florens stiftelsens styrelse. Ämnet ikväll är predikan och givetvis talar jag egen sak, men jag vill nog påstå att när det gäller predikan så har Göteborgs stift tillfört en stor gåva till Svenska kyrkan. Och ursprunget till den gåvan, han står ju som staty utanför Lunds domkyrka, Henrik Schartau. Född 1757 och död 1825. På sockeln till denna staty så står det, bruka Guds ord. Och det var detta, denna ordets eld som kom till Göteborgs stift och förändrade där. Jag vet att du Anders är en del av den elden och den ser vi framåt. Det är ju sånt som kallas mission i retur. Att det kommer tillbaka till Lund. Vi börjar med att be. Gud är vår tillflykt och vår starkhet. En hjälp i nöden väl beprövad. I vinneligen Herre står ditt ord fast i himlen. Från släkte till släkte vara din trofasthet. Herre Gud vår himmelske fader. Du har av nåd gett oss frälsningens kunskap genom ditt ord. Håll ditt evangelium i makt och låt ditt ord förkunnas rent och klart så att din församling sätter sin förtröstan till din nåd och så blir bevarad till evigt liv genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Varsågod Anders. Tack för det och tack för att jag får komma hit. Det är väldigt spännande tycker jag att få fundera lite grann över detta med förkunnelsen. Predikan, förkunnelsen. Jag har varit präst i 46 år drygt och hållit på med allt möjligt och varit i väldigt många olika sammanhang, olika tjänster och ja. Men jag kan säga att hela tiden så har hjärtpunkten på något sätt varit i detta med förkunnelse och gudstjänst. Verkligen har det varit så och det har varit en stor, stor glädje. Så nu ska jag tala lite grann om predikan och förkunnelsen. Några enkla saker som jag tänker på. Varför är det då så roligt att predika? En präst som betydde mycket för mig när jag var ung som heter Ragnar Lundell, han var kyrkorikar i Borås. När han intervjuades, när han slutade så sa han, frågade han, vad är det roligaste i livet? Ja, det är att predika och köra bil. Det var hans vittnesbörd. Och jag kan också verkligen vittna om att det är fantastiskt roligt detta att förkunna. Och hur kan det nu komma sig? Ja, vi kan ju börja med det att predika och förkunna, det var ju Jesu dagliga syssla. Det var Jesu dagliga syssla. Och det är klart att då förstår vi att det är någonting oändligt viktigt. Och att det är därifrån det kommer att vi håller på med det. Och att det är någonting som hör till en riktig gudstjänst så att säga. Om man läser till exempel Markus, det andra kapitlet. Lärjungarna har kommit in i det hela. De har sett Jesus göra under och de somnar på kvällen och när de vaknar på morgonen så är Jesus inte där. Och de börjar leta efter honom och till slut så finner de honom bedjande. De är indragna i detta. Och då i det andra kapitlet så får man liksom höra vad Jesus gjorde på dagarna.
Han botade sjuka. Han kom med förlåtelsen och han förkunnade. Och det där hör på det närmaste ihop. Undret visar vad det går ut på, att vi ska få bli hela människor. Förlåtelsen är nyckeln till det, och det är förkunnelsen som bär det till oss. Det hänger ihop, det är en helhet. I den berättelsen så ser vi också något annat grundläggande, att vi kan inte bota oss själva. Det är så avgörande i Nya Testamentet detta, att vi är hjälplösa. Vi behöver hjälpen som bara Jesus kan ge. Men däremot i den berättelsen, kom ni ihåg, så kan vi också få se att vi kan hjälpa varandra till Jesus. Det var ju några av hans vänner som kom med den här lame till Jesus och som grejade med huset. Vi har alltid problem med att hur ska vi nu förklara detta, att de rev undan och släppte ner och så vidare. Men det är spännande. På det viset kan vi hjälpa varandra till Jesus. Men det är det som gäller, att vi får komma till honom. Det är bara han som befriar. Vi behöver möta honom, höra honom, helas av honom. Och då är vi inne i detta, vad förkunnelsens mening är och vad det handlar om. Och det var alltså det som Jesus gjorde varenda dag. Och tänker vi på apostlarna, så var det också för dem det främsta uppdraget. Det var det de höll på med. Petrus, när han hade förstått verkligheten att Jesus var uppstånden, då gick han ut och predikade. Och han talar till dem om att de har låtit Jesus dö. Och så säger han, denne Jesus har Gud uppväckt från de döda. Därom kan vi själva vittna. Han predikar. Han lägger ut ordet. Han förkunnar. Och när han förkunnar, ja då kommer människor till tro. Och människorna blir döda. Och där står det att då ska ni också som gåva få anden och förlåtelsen. Ni ser det, ett sammanhang som hela tiden är igång. Och Paulus, när han kommer på sina resor, så går han till synagogan och därför kunnar han ordet. Och när han kommer till Aten, som var ett slags, vad ska vi säga, andligt centrum i den världen och på den tiden. Där fanns alla filosoferna, det fanns alla templer och så vidare. Vad gör han? Jo, han förkunnar. Han förkunnar ordet. Han är fantastisk. Det är så spännande att läsa Apostlagärningarna 17. Han börjar precis i livssituationen. Den som är gemensam för alla människor. Men han kommer fram till det som är det nya, revolutionerande. Att Gud har sänt Jesus. Och att det är Jesus som allting handlar om. Och då talar han om uppståndelsen. Och då står det att en del skrattar. Så kan det också vara. När människor hör förkunnelsen. Ja, men det där var väl ändå för löjligt. Men det står också att några bad honom tala mer om detta en annan gång. Det är den här spänningen som uppstår. Men det var detta som lärjungarna, eller som apostlarna, höll på med. Och Paulus, han utlägger ju detta när han skriver Romarbrevet. Man kan tänka sig Romarbrevet som en slags presentation av den kristna tron som Paulus skriver när han är på väg till de kristna som redan finns i Rom, när han gläder sig över att de ska få dela med sig av tron, och så utlägger han det på ett fantastiskt sätt. Och då säger han, det står ju skrivet, hur ljuvligt är det inte att höra stegen av de som kommer med det glada budskapet. Men det var inte alla som ville lyda detta glada budskap. Jesaja säger ju, Herre, vem trodde vår predikan? Och så säger han, alltså, tron kommer av predikan, och predikan i kraft av Guds ord. Han visste att det var verksamt. Han visste att det var nödvändigt för att människor skulle komma till tro. Och alltså så börjar han alltid i den ändan han undervisade. Och det står att han stannade länge eller att han stannade en kortare tid. Det finns ett ställe som jag tycker är spännande, där det står om att han undervisade i Tyrannos lärosal. Det är Apostlagärningarna 19, Tyrannos lärosal. Och så finns det
Ni som är teologer vet att det finns ju lite olika läsarter. Inte minst i apostlagärningarna så finns det liksom en västlig läsart som är intressant för att han berättar lite mer detaljer. Och då står det i en text där att det här undervisningen i Tyrannos lärosal mellan femte och nionde timmen. Jaha, det var ju ingen som ville vara i Tyrannos lärosal och undervisa då. Det var ju mitt på dagen. Det var ju då när det var alldeles för varmt. Och detta gör han i ett år. Det säger någonting om den här elden, den här glöden, den här viljan hos honom att dela med sig och också hos de första kristna att komma och ta detta till sig. Det är också så, menar jag, att förkunnelsen har lett till förnyelsen av kyrkan gång på gång. Och det kunde ju bli ett hur långt föredrag som helst. Men när det blir väckelse och förnyelse så är det grundläggande att man återupptäcker evangeliet, och det gör man genom ordet, och det blir liksom en samling och en glädje omkring ordet. Det kan också få sådana konkreta uttryck så att man går, det hände ju på västkusten när det begav sig att man gick hela natten för att man skulle komma till ordet. På söndagen och så gick man hem igen därför att man visste att här lever det, här är det kraft, här är det på riktigt. Och det blir alltid en förnyad bibelglädje. Också i vår egen tid, jag minns när jag var i York första gången 1980 och den förnyelse som var där i St. Michaels församling där med David Watson, så hade de en stor en stor mässa varje söndagkväll, och då kom de här människorna som hade blivit berörda av detta, då kom de med Bibeln i sin hand, därför att det var detta som hade blivit levande för dem. Om man skulle säga någonting om vad som kan förbereda för detta, då säger jag bönen. När jag var där i St. Michael så såg jag en präst som var med och delade ut, han var lite äldre, och jag frågade: vem är det där? Det är han som var kyrkoherde där förut. Då sa jag: honom måste jag få prata med. Så jag gick fram till honom och frågade hur det var och hur han kände det. Han hade liksom kommit för 40 år sedan och han hade kämpat i motvind i församlingen. Och den lilla kapellförsamlingen, så att säga, St. Cuthbert, hade de varit nära att lägga ner. Så frågade jag: hur ser du på detta som händer nu? Jag jublar i mitt hjärta. Detta har jag bett om i 40 år. Det är bönen som förbereder. Men när det händer så är det också denna glädjen i gudstjänsten och glädjen, bibelglädjen. Och det var så det var. Den kyrkväckelse som förändrade mycket västra Sverige, den handlade just om det här. Och det hade alltså med förkunnelsen att göra. Och det är ganska märkligt egentligen att, ni vet säkert att det var på det viset att de som läste teologi, de kom hit till Lund och de satt under Schartes predikstol, och när de förstod mer vad det var, då var de också med på de där fredagsförhören och följde detta och de antecknade, och man använde utkast från Scharpe, och det låter nästan torrt och tråkigt hela systemet, så att säga, och ändå så var det en sån eld. Sen hände det ju också så, som ni vet, att biskopen var inte riktigt för den här. Det är inte alltid biskopare för förnyelse, Gud i klagat. Men i det här fallet så var han inte riktigt det. Dock tror jag att jag har hans exemplar av Schartus brev i andliga ämnen. Så han läste väl i smyg. Men i vilket fall, då skickade han runt de här unga prästerna. Och ett känt exempel var en som heter Åpe Wickelgren. Han dog, kan man säga, av utmattning efter 4 år. Men han hann sprida elden. Och det handlade alltså om förkunnelsen, det levande ordet som rörde vid människornas hjärtan. Och jag tror alltså att detta är ett mönster. Och jag menar att Om vi på olika sätt kan få medverka till och be Guds ande och vara beredda på det, så kan det också hända idag
att det blir en förnyelse av kyrkan. Och då kommer vi att kunna se att det har att göra med den här glädjen omkring evangeliet, omkring Jesus, det som kommer till oss genom ordet. Nu ska jag försöka säga några ord om predikans hemlighet. Egentligen kan man väl inte det, men några saker som jag tänker på. Och det finns ett grundord för mig när det gäller detta, nämligen att det är en dynamik. Det finns en dynamik som har att göra med ordet. Och då är det ju så här att om vi nu tror på vår lutherska bekännelse, då är ju vi noga med att inte spela ut ordet mot anden och anden mot ordet. Det är väldigt vanligt i olika traditioner att man liksom väljer det ena eller det andra. Och man kan höra det liksom lite föraktfullt att ja, det där skrivna ordet, det är ju dött, men anden i mitt hjärta. Men i vår bekännelse och i vår teologiska tradition så är det en viktig drag detta, att ordet och anden hör ihop och att det är det som gör att det blir en dynamik. En dynamik som är fantastisk och som då kan liksom blåsa eld, ge oss elden. Och det är också en dynamik mellan förkunnaren och församlingen. Det är därför som det är så oerhört viktigt med bönen omkring förkunnelsen. Och att vi som är förkunnare är helt beroende av människor runt omkring oss som ber. Jag som predikar är helt beroende av detta. Jag ber naturligtvis själv och liksom kämpar med Gud och ropar till Jesus, varför får jag inte de orden som jag behöver? Och det kan vara en väldig kamp. Jag satt en bra stund idag och tänkte på helgons dag och det är liksom, som någon sa, det rann inte till. Jag kände liksom en vånda. Ja, då ropar man till Herren och den kampen kan det vara. Och så får man be och så kommer Guds ande oss till hjälp. Men vi är också beroende av människorna omkring oss. Den som tar emot, den som sitter där och lyssnar. Och jag säger inte att det måste vara likadant i alla tider, men jag kan observera det att bara på den tid som jag var präst så är det färre idag som sitter där och ber innan gudstjänsten. Man kan göra det på olika sätt givetvis. Men jag tror att det hade betydelse detta. Man såg människor som kom tidigt. De satt med sin psalmbok, de satt med sina böner. Och det där liksom öppnade för Guds ande i gudstjänsten. Och det här som jag nu, den här hemligheten som jag nu är ute efter, den handlar ju också om att vi som har fått denna kallelse behöver väldigt mycket kärlek. Vi behöver kärlek. För när vi förkunnar så blir också våra svagheter mycket uppenbara. Det finns en sårbarhet. Och jag vet inte om ni förstår det som jag nu försöker säga, men jag säger det i alla fall. Jag har en god vän som heter Kristina som är psykolog. Och det var ganska många år sedan nu som hon sa en gång. Hon tackade och var glad för det som hon hade fått höra. Så säger hon, jag tänkte på en sak, jag har aldrig tänkt på det förut. Men på ett sätt är det ju förkunnaren som är konfidenten. Alltså vi tänker ju, och det tror jag, vi är själasörjare. Men i någon mening är vi också konfidenten. Vi blir sårbara i detta. Det blir tydligt vilka det är. Och vi avslöjas, så att säga, i förkunnelsen. Men det fantastiska är att den här sårbarheten kan Gud använda. Han kan skapa genom den. Men jag tror att det här perspektivet är viktigt och att det hör till predikans, förkunnelsens hemlighet. Inte att vi är stora och starka och märkvärdiga, för det är vi då inte, utan tvärtom. Och att det är denna svaghet.
Det är väl därför som Paulus också säger när han talar om ljuset som strålar fram i Kristi ansikte. Och så säger han, det här har jag i lerkärl. Alltså först, så fort han har talat om denna fantastiska härlighet, då och måste han också tala om det svaga kärlet. För det är vi människor. Dynamiken ligger också i detta med då och nu och nu och då. Och det tycker jag är så spännande att man får liksom vandra i detta, tror jag. Predikan är naturligtvis en aktualisering. Meningen är att det som var då, som, att det liksom får leva också nu och att en förkunnelse kan liksom hjälpa till att knyta ihop detta och visa att det hör ihop. Förkunnelsen kan visa hur blir nu detta för oss idag? Där vi är i vår situation. Och jag tror att den där vandringen som jag då ser då, en vandring fram och tillbaka, ut och in, till ordet och så ut i vår verklighet, till ordet och så ut i vår andliga kamp och så vidare. Den vandringen, den är på något sätt en del av predikans hemlighet. Och det kan göras i det yttre på väldigt många olika sätt. Men den dynamiken har att göra med predikans hemlighet. Predikan, den bär det största som finns till mig. Den bär frälsningen genom Jesus Kristus. Och det är därför som det är så viktigt att predikan verkligen har ett innehåll. Och här tror jag också att det finns en predikans kris idag. Vi kommer ihåg Paulus i Galaterbrevets första kapitel. Han talar om detta. Han är orolig för att galaterna som började så bra så att säga, att de håller på att falla bort och falla ifrån. Då visar han på det att det finns bara ett evangelium. Och då blir han väldigt allvarlig. Det kommer ni ihåg. Att om det så var en ängel som kommer att förkunna något annat än det evangelium som jag gett, så säger han, så var han förbannad. Alltså, det är väldigt allvarligt det här. Och vittnesbördet är ju alltså detta. Det finns ett evangelium, det är något bestämt. Och det är evangeliet om Jesus Kristus och vad han har gjort för oss. Och när han kommer lite längre fram i sitt brev i början av tredje kapitlet så säger han, ni dårar, ska ni dras bort från detta? Ni har ju fått Kristus målad för er. Anden har ju målat upp för Kristus för er. Ni kan väl inte släppa det? För att Paulus vet att det är någonting bestämt som för oss till tro. Och det är detta som förkunnelsen är liksom ämnad att förmedla till oss. Det finns ett centrum i den kristna tron. Och innehållet i förkunnelsen finns i ordet. Och det intressanta, säger jag, som ändå har då ägnat så mycket tid åt det här, det är att det finns i texten. Det finns i en berättelse som texten är. Det finns i ett bestämt ord som finns. Och det är liksom det ena med det andra. Och det ena hjälper upp det andra. Det ena förklarar det andra och så vidare. Det är helt, jag skulle säga så här, det är helt omöjligt att förklara, men det är något särskilt med Bibelns ord på det viset. Att allting liksom hjälps åt på något märkligt sätt. Och det är det som också gör det så spännande. Nu för tiden så kanske det inte är så väldigt mycket passionsgudstjänster, men ta det som ett exempel. När man som präst sätter sig ner och så läser man den här passionsberättelsen igen som man har läst hundratals gånger. Och så tänker man så här, ja men det här, kan det säga någonting nytt till mig? Ja, det kan det varenda gång. Varenda gång så lever det liksom upp när jag börjar att läsa och be över det. Berättelsen om Jesus och vad Jesus gör. Lärjungarnas svaghet och Jesu kraft, så att säga. Lärjungarnas slarv med allting och Jesu målmedvetenhet att göra det han skulle göra. Och alla händelserna, varje detalj, när han står där bunden och när han tiger,
därför att han då är liksom anklagad i vårt ställe och så vidare och så vidare. Allt detta, det finns där och det lever upp på nytt och på nytt. Och det är därför att jag tror att det finns ett sånt här jättespännande sammanhang. Det är därför som man kan bli lite beklämd ibland. Och det brukar vi ju skoja om ibland. Till exempel att predikanten började i texten för att sedan aldrig återvända. Vi förstår någonting, vi menar någonting när vi säger det. Eller att han predikade trots texten. Och så vidare, och så vidare. Och idag så tycker jag tendensen är att det känns som att den som förkunnar kanske tror mer på sina egna ord än på Guds ordet. Så det där kan liksom bli ett allvar, men framförallt så ska det ju få oss tillbaka till det här. Att det finns ett ämne, det finns ett innehåll, det finns ett centrum. Det är evangeliet som bärs fram till oss i förkunnelsen. Det som räddar oss. Det som öppnar himlen för oss. Och utifrån detta så kan vi säga någonting nu om vad varje predikan bör innehålla. Vad varje predikan bör innehålla. Och nu tänker jag precis som man sa bland de gamla så att säga på västkusten. Att varje predikan ska tala om salighetens grund, salighetens medel och salighetens ordning. Och så kan det vara lite olika tonvikt. Det kan vara mer av det ena en gång och mer av det andra en gång. Men alltid är det detta som man ska liksom söka. Och det är detta som man som förkunnare ska liksom se framför sig. Salighetens grund. Att det alltid handlar om Jesus, vad Jesus har gjort, hur Jesus möter människor. Vad korset betyder, uppståndelsens härlighet och så vidare. Allt i detta. Att det finns ingen annan grund än den som är lagd, Jesus Kristus. Salighetens grund. Det är alltid med i en riktig förkunnelse. Men också salighetens medel. Vi tror ju faktiskt på det. Och det är tydligt i vår bekännelse att det är på grund av det här sammanhanget som det finns ett ämbete. Det är på grund av det här sammanhanget som vi hela tiden lyfter fram ordet och bönen och sakramenten. Salighetens medel. Gud, han använder det som medel för att föra oss till tro, för att fördjupa oss i tron, för att behålla oss i tron och så vidare. Och därför så måste det få komma tillbaka. Och alla som har vandrat någorlunda på den här vägen vet ju det, att man behöver bli påmind igen. Det är inte något som man är färdig med. Jag har en god vän som sa en gång om sin far: nej, pappa, han går inte i kyrkan. Det är inte det att han är emot det, men han säger så här: det där kan jag. Och det skulle ju på sätt och vis var en av oss kunna säga. Men jag tror inte vi gör det. För det är inte riktigt så. Utan det är någonting dynamiskt, det är någonting som händer igen och igen. Och inte minst detta att bli hänvisad till salighetens medel. Du ska använda detta. Du ska ha det framför dig. Du ska leva i det. Du ska låta det prägla ditt liv. Och inte minst detta med ordets bruk. Och så var det ju då. Jag har ju sett de där gamla böckerna som människor hade. De hade ofta satt, nästan som på skolböcker. Ni vet, på skolböckerna köpte vi ju papper då när termin började och klädde in dem. Och de kunde till och med ha vaxpärmar, de här läsarna så att säga som jag såg mycket när jag var ung. Och när man började prata med de människorna som verkligen läste ordet och var medvetna om salighetens medel, då kunde man bli häpen över den kunskap som de hade. Och jag tänkte ofta på det. Jag kan tänka på en, jag kallar henne för Gerda på Björksäter. Hon var lite gammaldags och hon frågade alltid när vi firade mässan: ska vi ha den nya psalmboken? Och det var 1937 års psalmbok.
Så att så kunde det vara. Men när man talade om andliga ting med henne, då tänkte man, hon överglänser vilken professor som helst när det gäller den här kunskapen om hur det är. Och det hade ju att göra med att hon hade hela tiden i sitt liv tagit vara på detta. Salighetens medel. Men så är det också det tredje, och det är salighetens ordning. Och Johan talade lite grann om Göteborgs stift, och Bo Hjert, som ju var vår biskop, han har skrivit på några ställen om detta med salighetens ordning, och då har han skrivit någon gång så här: jag tror att det är Guds särskilda gåva till svenska kyrkan. Det är väldigt intressant, och det finns mycket att säga om detta. Och jag tycker det är oupphörligt, så är det fascinerande. Och sen kan man beskriva det på många olika sätt, vad det här är och hur man målar ut detta. Och man kan till exempel diskutera i vilken mån kan en människa veta var hon befinner sig i det här dramat som salighetens ordning är, och så vidare. Så det finns jättemycket att säga om det. Men det finns alltså en absolut poäng med det. Att Guds ande verkar liksom inte i det tomma eller i det blå, utan Guds ande verkar i ett sammanhang. Det finns en verklighet i det när vi säger, som det står i katekesen, utan att han kallar oss genom evangeliet. Och det är en verklighet i detta att han upplyser oss med sina gåvor. Att vi får reda på hur det är, att vi får syn på både vad Jesus har gjort, men också vad vi själva inte har gjort, eller vad vi själva har gjort som är galet. Att vi får ett syndamedvetande. Och det är ju, det har ju också Bo Hjerts berättat när han var hos Nelson, Gösta Nelson, och var med på husrör. Så kommer den där frågan om att man ska ha sorg, en sorg efter Guds sinne, som står om i skriften. Ja, hur stor ska den sorgen vara, frågar då Gösta Nelson. Och en 10-årig flicka räcker upp handen, säger: det bestämmer Gud. Det är fantastiskt. Ett fantastiskt själavårdssvar. Men det har att göra med detta, salighetens ordning, att Gud verkar på ett särskilt sätt. Och när Guds ande får visa hur vi egentligen har det, ja, det är då som det där suget kommer. Jag måste komma ur detta. I värsta fall så tänker jag att jag måste skärpa mig. Men om Guds ande får fortsätta, så visar han: det hjälper inte ett dugg. Du kommer inte ett dugg längre fram. Du kommer snarare längre bort. Låt mig måla Kristus för dig istället. Så att du ser att han är din frälsare. Och sen så får det där växa och fortsätta, och vi får hålla på med det hela vårt liv, och ibland så går det bakåt också, vad det beträffar. Men Guds ande håller hela tiden på och målar och visar oss salighetens ordning. Och jag tror alltså att det är riktigt att säga det, att det är det som en predikan ska visa fram på olika sätt och i olika variationer. Salighetens grund, salighetens medel, salighetens ordning. Och predikans främsta källa är ju ordet. Predikans källa är Bibeln, Guds uppenbarelse. Och jag tror att den stora kampen idag egentligen, det är inte om enskilda frågor som man är oenig om, utan den stora kampen är: tror vi på Guds uppenbarelse? Att Gud verkligen har uppenbarat sig i sitt ord och genom Jesus Kristus. Och det är detta som predikan ska liksom hitta sin inspiration där. Inte i våra egna idéer, inte i våra älsklingstankar. Och även om det kan finnas olika sätt att uttrycka det, olika sätt att teologiskt beskriva, så vill jag ändå säga att riktig predikan har alltid ett förtroende för ordet, för Guds ord. Men också för människan, församlingen som tar emot. Och det är nästa lilla punkt. Predikan har också all respekt för människan och erfarenheten. Min far, jag kommer inte från någon prästsläkt eller så, men min far var en älskad kyrkvärd, tror jag att jag kan säga.
och han var väldigt angelägen. Det var så, vi växte upp, vi bodde i Borås och det kom alltid nya adjunkter där, för det var en stor församling och biskopen ville att de skulle lära sig där, så att säga, det fanns goda präster. Och pappa mötte ju alla de här och var väldigt angelägen om dem. Men då sa han en gång till mig, när jag hade kommit in på det här spåret, då, ni kommer ihåg, det fanns en bön som man nästan alltid bad efter predikan för, och då står det ju att den förkunnelsen och det vi gör tillsammans tröstar, lär, förmanar och varnar oss. Det är nästan bortglömt nu, men redan på 70-talet sa min far, jag är lite ledsen för det, att det känns som att det inte alltid stämmer. Man ber den bönen, men det är som det inte riktigt har varit så. Och det har, tror jag, har att göra med detta, förmågan att leva sig in också i människors erfarenheter. Att leva sig in i det mänskliga livet. Och predikan gör ju då till nu. Det är ju det som är meningen. Och ibland kan det bli det på ett alldeles otroligt sätt. Men det handlar alltså också om respekten för människan och hennes erfarenheter. Och ibland händer det, och det säger man, jag säger det nu, men jag säger det med små bokstäver. Men ibland kommer en människa och säger, det var som om du bara talade till mig. Och då har jag inget svar på det annat än att Guds ande är verksam. Eller ordet talade till mig precis i min situation, hur kunde du veta? Ja, jag vet inte riktigt vad jag svarar, men jag svarar i alla fall inte, jag kunde veta. Det är en hemlighet i detta, men det har också att göra med det här, med respekten för människan och hennes erfarenheter, och att det finns en andlig verklighet som vi får stå med i predikan. Det tycker jag också gör att, och då snuddar vi lite grann vid det här, hur man kan bära sig åt. Jag tänker inte upphålla mig så mycket vid det annars. Men jag tror att det är viktigt i förkunnelsen med berättelser. Jag tror att det är viktigt med exempel. Och det räcker ju, det finns hur mycket som helst i Bibeln. Men det finns också i den andliga litteraturen. Men också, menar jag, att man igen och igen kan hitta saker som knyter an till människors erfarenhet. Genom film och teater och historia och så vidare. Och jag ägnar ibland en hel del tid åt att fundera på det. Och försöka hitta någonting som uttrycker det här som jag tycker är då kärnan i budskapet och så vidare. Predikan har också respekt för människan och erfarenheter. Predikan lever i ett samspel mellan skrift och tradition. Det är det som är så spännande. Vi talar ju om sola scriptura, skriften alena, men vi är ju samtidigt på det klara med att den lever i kyrkan, i den stora gemenskapen, där vi får vara tillsammans med alla som gått före. Och jag tänker mig detta som ett ständigt samtal. När det gäller hur man beskriver eller hur man skriver det här, så tycker jag de ortodoxa teologerna är roligast. För dem är det självklart att i en mening så är de på 300-talet och nästa mening är de på 1900-talet och tredje meningen så är de på 700-talet. Det är en självklar sak. Det är självklart att det finns denna gemenskap genom tiderna. Och det har att göra med skriften och traditionen i kyrkan. Och det får vi också leva i. Och vi får också, när det gäller förkunnelsen, tänka på detta, att mitt i allt så kommer det igen, gång på gång detta, att det är Kristus som är Bibelns kärna och stjärna. Eller beskriva det som Bengt Hägglund brukade göra, att det finns ett trons mönster. Det finns ett trons mönster. Och där är vi i detta, att det är ordet, men ordet i den stora kyrkan, den traditionen som vi får vara en del av. Predikan är alltid aktualisering. Jag har snuddat vid det, jag ska säga några mer saker om det nu. Det är alltid en aktualisering av skriftens budskap.
Så att det blir ett nu, det som vi kan läsa om och som på ett sätt känns kanske till att börja med att det är långt borta. Och att vi får aktualisera så att vi kommer in på detta som har med mänskligheten att göra, att vi konsten att vara människa. Att vi får tänka på den värld som vi lever i på gott och ont. Och att vi vågar tänka vad behövs just nu i vår församling. Och på det viset så är ju predikan tilltal att väcka tro, att koppla ihop mig med Guds frälsning i Jesus Kristus. Johannes han säger när han är nästan färdig med sitt evangelium, detta har jag skrivit till er för att ni ska tro på Jesus. Det är liksom detta som är budskapet hela tiden. Och då finns det den här karaktären att det här är nu ett budskap som lever precis nu. Ibland verkar det som om det är mot allt förnuft, men egentligen är det ett förnuftigt budskap från Gud som övergår allt förnuft. Och detta måste höras igen och igen. För vi är ibland vår egen fiende. Vi har en fiende som hela tiden vill komma åt oss. Och det finns en fälla som vi hela tiden frestas att falla i, gärningsrättfärdigheten. Att jag ska liksom klara det själv, att jag ska bli bättre. Att till slut så kan jag det på egen hand. Och då är det bara förkunnelsen som kan hjälpa mig tillbaka till detta. Nej, det handlar om Jesus och vad Jesus har gjort. Men predikan är också undervisning. Där är det ett problem, menar jag, att vi har för få andra tillfällen till undervisning där människor samlas. Så det blir liksom, om vi tänker på det och vill göra någonting åt det, så kan det bli för mycket. Vi får akta oss för det. Att det inte blir bara undervisning, utan det måste vara tilltalet och det här levande. Och det ska också leda vidare in i våra liv i det som vi kallar för paraklesen. Där Paulus på ett fantastiskt sätt, det är ju ett av de underbara delarna i hans brev, det här när han kommer in på paraklesen. Att han kan säga till människor, nu ska ni leva det liv ni redan har. Nu ska ni vara de människor ni redan är. Alltså han kommer inte tillbaka till gärningsrättfärdigheten så att säga. Utan utifrån evangeliet så kommer han till ett nytt liv som har att göra. Ta på dig nu de nya kläderna som du har fått genom Jesus Kristus. Och detta tilltal, menar jag, det har också att göra med liturgi. Att det alltid är kopplat till liturgin. Därför att då lever Guds olika språk tillsammans. Och det där är väldigt viktigt. Det finns alltså flera olika språk som Gud använder, som Guds ande vill använda. Och de samspelar med varandra. Och ordet är liksom det som öppnar också för det andra. Och det andra kan också öppna oss för ordet. Och därför så finns också den här liturgiska dimensionen och det liturgiska sammanhanget. Det finns ett sakramentalt drag i förkunnelsen. Nu ska jag sluta här. Jag ska citera en kort rad av Viktor Södergren. Han skrev en prästmötesavhandling i Göteborgs stift. Vägar vi gott och vägen framåt. Och då beskriver han gudstjänsten. Och det gör han med en enda mening. Och det tycker jag sammanfattar alltihop. Han säger, här skedde Guds ord. Amen. Tack så mycket, Anders. Nu finns det möjligheter att ställa frågor, funderingar. Det kan vara frågor, men vi kan också se det som ett fortsatt samtal av det du har sagt. Jag tänker på det du har delat med oss här. Om det var två formuleringar som jag verkligen minns från många av de predikningar jag hörde, så var det här. Den som aldrig överger Guds ord blir aldrig övergiven av Gud.
Och den ständiga förmaningen, under bön läsa Bibeln. Jo, så var det. Så är det. Ja, jag kan berätta att det var därför jag blev teolog. Att få folk att läsa Bibeln är en väldigt bra idé. Man är aldrig född kristen, man blir det genom Guds ord. Frågor? Vilja? Ja, hjärtligt tack Anders för det som du har talat till oss. Personligt, djupt, centralt, uppbyggligt på alla sätt. Hjärtligt tack ska du ha. Ett par funderingar som så att säga aktualiseras. Att förkunna evangelium, så viktigt, så gott, så stort, underbart. Jag brukar ibland säga så att evangelium handlar om tre saker. Kristi kors, Kristi blod och syndernas förlåtelse. Är det något du vill kommentera? Nej, men det är klart att det verkligen är på det viset. Det är ju ett sätt att uttrycka det som jag var inne på, detta att det verkligen finns ett centrum och att vi kan veta vilket centrum, vad som är centrum i det hela. Och så kan vi liksom lyfta fram det på olika sätt och med olika betoningar och berättelser omkring och så vidare. Men visst är det verkligen på det. Jag är fullt och fast övertygad om detta, att det är Jesus och vad Jesus har gjort, och att det är det som är det enda evangelium som finns. Och att det är det som också idag befriar. Ibland så tänker man att ja, så kanske det kunde befria på den tiden. Och jag menar att vi ska vara väldigt medvetna om vilken tid vi lever i och begrunda det och utforska det. Men jag har inte funnit anledning att komma fram till att det förändrar liksom vad som är kärnan. Och vad det är som är det befriande. Och när du nämner dem med Jesu blod och detta som ett uttryck för det hela, så menar jag att det går ju rakt in i det som är hjärtpunkten. Alltså att människan i sig själv tror att hon ska själv kunna rädda sig. Och det kan hon inte, utan det är bara Jesu blod. Och det är därför som jag säger att den här gärningsdjävulen, så att säga, dyker ju upp ständigt i människors liv. Och då finns det inget annat som kan hjälpa oss än Jesu försoning och Jesu blod. Och det är också så att när vi kommer till den andra sidan, när vi inte längre försöker att själva göra oss goda eller märkvärdiga, men istället ser, ja men jag är fortfarande en sån stor syndare. Jag håller ju på som jag har gjort hela tiden, och då kan jag bli förtvivlad. Ja, det är inget annat som hjälper mig mot den förtvivlan än Jesu blod. En känd predikan i Göteborgs domkyrka sa en gång, det är blott två saker du behöver veta. Du är en syndare, Jesus frälser syndare. Jesu blod, det vill vi gärna höra mera om. Blodet, alltså när anden verkar, när det är väckelse och förnyelse, så kommer det in i centrum. Det handlar om Jesu Guds sons blod som renar från all synd. Hur tänker du här idag? Det talas ofta om att befrielse, att det evangelium, att predika Guds kärlek. Jag har sagt här flera gånger i andra sammanhang att predika Guds kärlek är inte att predika evangelium. Att predika om att Gud är kärlek, det är som att predika att Gud är helig, Gud är rättfärdig. Att predika Guds kärlek, det är att predika en av Guds egenskaper. Medan evangelium, som Wislöf säger, det har man inte förkunnat förrän man talar om vad denna kärlek kostade Gud själv. Och den kostade sonen hans blod och liv. Sen det här, Lars Levi Stadius talar om präster som är stumma hundar. Hur ska det vara goda hundar som med värme förkunnar blodet idag? Ja, du kan ju mer om hundar än jag, så att och Lestadius, han var ju alltid så oerhört dramatisk. Men för mig så är detta i alla fall, det är en levande verklighet, och vi måste
våga liksom tala om detta också i vår tid. Och om det nu finns sånt där att ja, men så kan man ju inte uttrycka sig och så vidare, så kom ihåg, som jag tog ett exempel på, att Paulus, de skrattade åt honom när han talade om uppståndelsen, men han gjorde det i alla fall. Alltså det finns liksom någonting av det, att vi så att säga, vi kan bli utsatta för hån fast vi gör det som vi är kallade till, för att människor inte riktigt kan ta det till sig. Sen är det viktigt det här, jag associerar, jag vet inte riktigt vad du tänkte på, men jag associerar också till det att vi måste ju själva leva av detta och längta efter det, och att det är någonting som betyder någonting för oss. Jag säger som min företrädare som prost, Tor Arvid Broman. Han fick en cancerdiagnos och visste ganska väl hur lång tid det skulle ta och hur läget var. Då var hans stillsamma kommentar: nu får jag ta till mig det som jag har tröstat andra med. Det är gott. Flera frågor för er. Hjärtligt tack. Det är fantastiskt fint. Fina ord om predikan och förkunnelse. Jag tyckte om att du talade om dynamik. Det tror jag så rätt, att en människa kan sitta på en stol, men andligt kan man nog inte sitta ner. Antingen går det fram eller också går det tillbaka. Det finns liksom aldrig status quo där. Och går det inte framåt så går det tillbaka. Man är alltid på väg. Och där är, därför är det så viktigt det här med salighetens medel som du nämnde. Och jag tänkte på ett annat tema du nämnde. Det var språk och verklighet. Vi vet ju idag från, vi har politiker och managementexperter och så vidare. Många, alla specialiteter har sitt språk. Ofta känner man att det språket är som ett eget litet universum med sina egna regler, och det bottnar liksom aldrig riktigt. Utan att det var så klokt det du sa, att man ska ha respekt för människors erfarenheter, och det ska ner liksom i livet det hela. Och samtidigt är det ju mysterier som ska förkunnas. Här i kyrkan finns ett triumfkrucifix. Det ser så enkelt ut, men det är för världen en obegriplig kombination av en kung som är korsfäst. Och så att hur ska man liksom det här med enkelhet och djup? Är det här att det ska ner i verkligheten? Men det är ju alltid de här djupen som finns. Och som du sa, att man kan ha läst en text 100 gånger och den talar alltid. Den är liksom outtömlig på något sätt. Det blev inte någon riktig fråga om det här, men, men du kanske kan göra någonting av det ändå. Ja, jag tackar för de här kloka synpunkterna. Det finns många saker man kan tänka, men om man börjar lite grann med det som du sa om språk, så alltså vi har ju levt i en tid i flera decennier nu där språket på olika sätt har liksom tagits ifrån oss. Vi kan ta det ytliga reklamspråket, men vi kan också ta det här konferensspråket med alla sina fina ord som ingenting betyder. Och vi kan ta det här som verkligen ett dilemma, att från att vi har haft någon slags gemensamt medvetande om den kristna trons innehåll, så skapar vi nu värdegrunder. Alltså det är också en del av det här. Och min enkla erfarenhet, om man får börja med det, är att de människor som verkligen vet någonting, som jag känner att här känner jag att jag kan ha stor respekt, de kan oftast tala ganska enkelt. De behöver inte de där märkvärdigheterna som många använder för att visa sig stora och märkvärdiga. Så
det tycker jag det är en liten vägledning i det att det finns ändå någonting med enkelheten. Och även är det ju så att när någon verkligen kan ett ämne, då kan ju den, ibland i alla fall, för att inte säga oftast, förklara det på ett någorlunda enkelt och begripligt sätt. Men om det är någon som aldrig riktigt har förstått det, då kan det ju bli hur invecklat som helst. Så jag tycker det ger en liten hjälp att tänka. Men sen berör det ju detta att det som vi förkunnar är ju i en annan mening verkligen inte något enkelt, utan ett mysterium som är mänskligt sett ofattbart. Och samtidigt när man väl kommer in i det så, ja men man kan också tänka, ja men så här måste det vara. Man kan också tänka det att om nu människan har kommit långt och bort från Gud och inte kan rädda sig själv, ja då är det väl det logiska att Gud själv kommer och gör någonting åt det. Och då är det naturligtvis ett mysterium. Och att Jesus både är den som lider och den som segrar och så vidare. Men det är ju samtidigt, det finns en slags trons logik, menar jag. Och jag tror att Bengt, jag tror att det är mycket, det var sådana funderingar han bar på, att liksom tron har ändå, det finns ett sammanhang, det finns trons mönster som Johan har skrivit om. Men det här blir ju inte färdigt, utan det är ju det som är så spännande. Då kan vi hålla på och samtala om det, så kanske någon kommer på att jo men du, han som levde då, ja han sa ju någonting bra om det här och så är det någon annan. Alltså människor har ju levt i detta och utforskat detta sen det hände så att säga, och före också det beträffar. Och att få vara inne i den liksom gemenskapen, då ser vi både klart och mysteriet, om vi kallar det så, bevaras samtidigt. Och det gör ju då att hur mycket vi än vet om detta, hur mycket vi än kan utlägga det, så består ju liksom den här känslan av att vi står inför det heliga. Någonting som är mycket större än oss själva. Visst. Du nämnde Viktor Södergrens pressmötesavhandling, denna kända bok, riktiga bok, Vägar vi gått och vägen fram. Jag erinnar mig att i slutkapitlet där så säger han några förundliga ord. Han säger att vad som behövs skulle behövas, han tänker sig då i kyrkan, hennes förkunnelse, är en, som man uttrycker, en rätt evangeliserad schartaunism. Ja. Rätt evangeliserad schartaunism. Och så frågar han, var finns den? Och så frågar han, den finns inte. Den finns allra minst på västkusten. Men så tillägger han, den måste finnas. Och var finns den? Ja, han hänvisar till Viktor Rundgren, på biskopen i Visby, som ju var en stor känd förkunnare. Kanske att man kan ställa sig frågan, är det svaret på Viktor Söderlunds fråga är Bo Giertz? Frågetecken. Vad säger du om det? Ja, jag kan bara först bekräfta att det är precis så jag minns också, att han slutar eller reflekterar på slutet. Han var ju en på många sätt märklig person, den Viktor Södergren, så att det är inte alltid så lätt att veta vad han vill. Jag kan väl personligen säga så här, eftersom du blev så konkret, att för mig är det mycket så att jag tycker att Bo Giertz på något sätt både fångar upp kvintessensen så att säga av det som hade varit den här kyrkväckelsen, och samtidigt så kom det andra saker in och han vågade ta itu med det som också då, om nu Södergren var lite undrade, här finns det minst av allt, säger han lite kritiskt. Så var det ju så, när Giertz kom så vågade han ju ta i de där sakerna som man inte riktigt hade rätt ut. Till exempel fanns det ett stort problem i stiftet med ungdomsarbetet.
Och bland det första han gjorde var ju att han åkte till Å och liksom tog i tur med detta och visade hur viktigt det var att ungdomar fick samlas. Men då var han var ju så korrekt, Bo, så då skickade han in sin stiftsadjunkt och sa: kan du vara snäll och ta ett G på pianot? Och så skulle han komma ut så att de skulle ha rätt tonart när de sjöng nationalsången. Men som sagt, det ligger någonting i det med Bo Giertz. Men det var inte alltid som de här som tyckte att de var rätt uppskattade allt som Giertz gjorde. Han hade det lite knepigt ibland. Min svärfar var ju också av de här stiftsadjunkterna. Jag kan ju berätta det att han blev så tagen av det här. Hur ska jag klara det här? När Giertz kallade honom. Kommer jag klara det, sa han till Bo Giertz. Det tar jag ansvar för, svarade Giertz. Men i alla fall, då var det just, de hade varit på Å och på en ungdomskonferens, och så fick han en massa kritik då i stiftstidningen. Och min svärfar, han var lite känslig så där, så att han blev liksom närmast lite: vad ska vi göra nu? Och säger Bo Giertz: när de skjuter på oss, då går vi ner i vad heter det, skyddsrummen, och sen när de slutat skjuta, då går vi upp igen och så fortsätter vi arbeta. Så var han. Men som sagt, vad är då en rätt evangeliserad jacobinism? Alltså det finns inget entydigt svar på detta. Men jag tror att man kan tänka så här, att det kan gälla många traditioner. Att man kan vara glad över det som har hänt och glad över olika traditioner. Men man ska inte tro att därför har man ett paket. Utan det måste ständigt förnyas i varje tid. Och även Ringius, som ju var en hövding på sätt och vis, han dog ju 1925, 100 år efter Skärtö. Han säger så här, att vi ska predika som fäderna gjorde, men vi måste vara ännu mer evangeliska. Alltså det vill säga att han hade en reflektion om hur det hade varit och hur det behövde bli. Och det är den reflektionen som möjligen kan visa på i en viss ny tid. Vad är då vägen fram, som han skrev förr? Du nämner Henrik Florus Ringius. Det är från böcker jag läst många gånger som att, så att de har gått sönder. Men hans predikosamling, den är lösbladssystem. Hur kan, det står i Johannes evangeliet, det kommer man sänd av Gud. Vad är det som behöver ske? Det finns många blivande präster här i Lund. Det behövs bibelläsning, det behövs bön. Det behöver väl också till att läsa fäderna, inte för att slaviskt följa, men för att andligt lära. Vad tror du vi här i Lund kan göra? Vi kan be för studenterna. Hur kan vi... Det här, tanken idag att det skulle behövas ett offer, en försoning, att i inget annat namn finns det frälsning. Här är det ju, det är precis som Ringen säger, människan är född med anlag för en falsk gudstjänst och lära. Det märks, det finns redan. Det florerar för fullt i den här staden, i hela världen och i vår kyrka, liksom alla kyrkor. Hur kan det här övervinnas? Ja, den som det visste. Men jag tänker så här att det är ju ändå så att, om vi nu tänker på de som läser teologi, att det är mycket som de inte får chans att komma i närheten av. Och så jag tänker ju vad som skulle behövas, en slags akademi där man verkligen tar vara på inte bara en tradition utan många goda traditioner som har funnits i kyrkans historia. Alltså ungefär som jag har beskrivit att de ortodoxa teologerna arbetar. Och med frimodighet visar att det här finns reflektion från liksom hela kyrkans historia, och det är den vi behöver, och vi får be att Gud också förnyar den i vår tid. Och då i centrum av detta tror jag ändå kommer att vara dels själva evangeliet och dels att det är ordet som på något sätt är nyckeln till det.
Mera fråga, tanke? Ja, visst. Ja, när jag kom ut som präst en gång 1974 så kom jag till Växjö stift och då fick vi lära oss att vi ska ha bibelstudier och det var ju bra. Och sen lite senare, eller inte lite, kanske rätt mycket senare, så säger den icke obekante Dag Sandahl: bibelstudiet och bibelläsandet, det har kraschat, det finns ingenting kvar av det. Härom sisten så ringde en god vän till mig och jag sa: jag kan inte prata så länge nu för jag ska gå på bibelstudier. Du, sa, ska du gå på bibelstudier? Du är redan pensionerad. Vad svarar man? Det är det ena. Jag blev bjuden till en släktingskonfirmation och på presentbordet, jag vet inte om det var det viktigaste, ligger också en bibel. Och jag tar och tittar i den bibeln och det var understruket med olika färger och det var pilar och tecken här. Så jag frågade konfirmanden: har ni gjort allt detta? Det är ju fantastiskt. Nej, det var så när vi fick den. Och så var jag inne på arken och då har de den bibeln och så man kan köpa. Och då frågade jag konfirmanden, eller nykonfirmerad: har ni läst mycket i skriften? Och svaret var detta: vi har tittat i den ibland. Hur gör man rent praktiskt för att få människor att läsa skriften? Såväl pensionärer som unga människor. Tack. Ja, det är sådana små enkla frågor. Ja. Men jag får ju säga om min gode vän Dag att är det någon som ständigt har någon ny idé om hur man ska kunna göra detta, så är det ju han. Ständigt. Och senast nu så hade han ju ett vikariat och så tyckte han att ja, men det här, jag får ju så mycket betalt för detta så jag måste ju göra mer än vad som är tillsagt. Så satte han igång genast en samtalsserie under temat oborstat och kom in på olika saker som har med skriften att göra. Så han är outtröttlig på något sätt i det här. Och det är väl så det måste vara, att vi måste hela tiden leta efter att få tag på detta igen och igen. Och det är mycket som är svårt idag därför att om man bara tänker på den tid som jag har varit präst så har ju hela den sociologiska strukturen har ju förändrats. När det gäller tänk bara på vad en barnfamilj håller på med på en vecka nu för tiden. Så det är en massa sådana här liksom uppförsbackar om man säger så. Men jag tror ändå att man aldrig får ge upp det här att försöka och få igång på något sätt bibelläsning och bibelsamtal och så vidare. Men det var rätt typiskt det du berättar om att de får en jättefin bibel där allting redan är, alla prickar och alla pilar redan är gjorda. Det visar ju hur det inte ska vara. Utan grejen är ju att man får själv sitta där och kanske hjälpas åt eller ja, ta en sån övning att läs nu det här kapitlet och stryk under de tre viktigaste orden för att bara anknyta till den idén. Så klart att det finns sätt att få igång det, men jag erkänner det att de sista decennierna tyckte jag det var mycket svårare att veta vad ska jag göra som fungerar och framförallt när ska vi göra det, hur ofta och ja. Alltså, när jag kom till Hyssna på 80-talet då bara jag satte igång. Vi har bibelstudium onsdag klockan 19 varannan onsdag. Och det hade vi i 11 år. Men det är inte den tiden nu. Så är det att vi får vara mer uppfinningsrika eller jag vet inte. Men vi ska aldrig släppa detta. Och när det händer, då händer det också någonting mer. För det är detta som kan ge förnyelsen i kyrkan. Kom.
Och jag har en tanke här, du tog upp att det finns en fiende. Man brukar ju Gerts hålla fram med traditionen att första salighetshindret är okunskap. Och att hela det här kosmiska drama som Nya Testamentet målar upp för oss till slut kulminerade i Gud vill att vi öppnar Bibeln. Fienden vill inget heller än att ha stängda biblar. Alltså att här är också en makt verksam som inget hellre vill än att biblar ska stå i bokhyllor. Medan Guds ande inget hellre vill än att en bibel ska öppnas och läsas. Det kan vara så lätt att sitta vid datorer, böcker och allt möjligt. Men det här, jag har klunk med en kollega idag som, det här, hur ska man göra med bibelläsning och sånt? Och så sa han en sak. När jag blev medveten kristen när jag var 16-17 år så bestämde jag mig efter de gamla prästerna sagt. Hädanefter ska jag aldrig leva en dag i mitt liv utan minst ett bibelord. Och det tror jag faktiskt, vi är ibland rädda för att vara lagiska, men det här tycker jag är någonting som vi måste säga både präster till församling och i församlingar. Aldrig en dag utan att öppna en bibel. Man kan vara sjuk som man inte orkar öppna en bibel, och då är det värdefullt att ha läst och ha bibelord i minnet som man kan memorera och läsa upp. Det tror jag, aldrig en dag utan bibel. Så det skulle vara en uppmaning nu när vi knyter ihop den här kvällen, så skulle jag säga till oss här, aldrig en dag utan bibel. Är någon mer fråga? Vi slutar ihop det. Vi avslutar med en bön idag, för det här har varit ett av de viktigaste ämnena, anser jag, som vi har tagit upp den här terminen. Vi ber. Herre heliga ande, vi ber att du öppnar våra hjärtan för ditt ord. Vi ber att vårt folk och vår kyrka ska bli en bibelläsande, bedjande kyrka där du av nåd låter ditt ord gå fram till väckelse, frälsning och förnyelse. I Jesu namn. Amen. Amen. Tack så mycket Anders för att du ville komma hit. Varmt tack.